Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Den här vloggen blir lite speciell för jag är just nu i vårat gästrum. Och ni ska få följa med när jag gör i ordning det här rummet. Med andra ord, över de några dagar här nu så kommer ni att få se resultat från början till slut. Idag tänker jag börja med att bära ut saker och måla. Så det är vad ni kommer få följa med på i början av vloggen. Och jag är så taggad, ni har velat se mer från huset. Och jag tänkte att nu när vi ändå gör i ordning gästrummet så ska ni få följa med. Låt mig visa hur det ser ut här innan. Okej, så när man går in här då så, alltså, det här är våran gamla säng. Det är en Emma-säng som jag absolut älskar. Den är jätteskön att sova i. Perfekt skick fortfarande. Vi köpte bara en ny säng för att vi behövde en till säng. Och då ställde vi in våran gamla här, men den är perfekt skick. Den kommer få vara kvar. Det är egentligen det enda som får vara kvar här inne. Lampan ska bort, spegeln ska bort. Allt det här är loppisfynd eller sådär. Och vi har haft det tillfälligt. Här borta i fönstret så står massa grejer som vi ska ha till det här rummet då. Och sen har jag en skolbänk här som ska någon annanstans, som ungarna brukar leka med, mina syskonbarn. På den här sidan då så har ni ju då garderober, och de kommer att få vara kvar. Jag ska dock tömma i alla fall det här så gästerna kan få använda den om de vill. Här ser ni också då färgprovet som vi har testat på väggen, eller jag har, och det är den här färgen som rummet kommer vara. Jag vet inte hur bra kameran plockar upp det här, men det är en ganska vibrant persika typ. Den är inte rosa, den är inte laxrosa, den är inte orange, den är persika. Och den ska det då vara över hela rummet. Och vad ska jag då börja med nu? Jo, jag ska bära ut allting härifrån, förutom sängen som kommer att få stå i mitten av rummet under tiden jag målar. Och sen så ska jag, jag vet inte, tejpa saker kanske? I don't know. Det är mitt handiwork, så jag vet inte, jag litar inte på mig själv, men också jag tänker att jag ska göra det här riktigt mysigt, det här rummet. Så häng med nu! Idag när vi börjar på det här så är hantverkare här och fixar våran pool som har varit sönder, eller värmepumpen har det. Så Harley är, han är stressad för att de skäller, vad heter det? De skäller inte. jag tappar alla orden. De håller på och bygger då ju och slipar och sågar och hit vad det är. Och han är väldigt stressad av det. Så det var ju perfekt för mig, och då skäller han. Det var ju perfekt för mig att vlogga prick i dörren. Okej, nu har jag bärt ut allt det här. Typ möblerna som står. Jag ska dra sängen till typ mitten, tänkte jag. Så att det är lite lättare, för jag bär inte ut den härifrån. Jag tänker i det långa loppet också, så är jag lite sugen på att klä om gaven. Men jag känner att det är ett lite för stort projekt nu. Jag har köpt en spegel på loppis. Hylla på loppis. En matta på Bauhaus som var så här sista exemplaret. Nya sängbord. Jag har köpt krukor på loppis. I'm very excited about it. Jag tror att det här rummet kommer bli jättefint. Vi har köpt, för preferens då, färg från Nordsjö. Och den, det är smooth silk-varianten då. Och här är numren, om någon bryr sig. Jag kan komma ihåg att skriva dem här under också i beskrivningen. Nu ska jag öppna mitt lilla färgfat här. Vi ska se, jag vill inte komma så jättelångt idag. För er som inte vet det så har jag ont i min axel. Och har haft egentligen ända sedan i våras. Men, och Fredrik har sagt att han kan hjälpa mig med målaren här. Men problemet är att när Fredrik är hemma så har vi 50 andra saker som är lite viktigare för honom att hålla på med. Än, fan vet jag, ska man bara trycka den här på eller? Det brukar inte vara jag som målade det här hemmet, så vi får väl se fan det här blir. Det är också därför som jag lägger ut det här efter att jag är färdig. För er kritik mot mitt hantverksarbete går ju inte att göra så mycket åt då. Eller? Men vad fan. Kom det någon jävla instruktionsbok eller? Gives a smooth result. Ja, men det skiter väl jag med. Tyckte att jag stängde av kameran för jag använde våld och gjorde så här. Om det var rätt, det vet jag inte. Men lite våld i alla fall. Åh, den här färgen är så fin.
kolla här ser man färgen lite bättre tycker jag. I sin true color så att säga. Jag fick redan färg på hela mig. Sen har jag en stick blandpinne. Jag blanda. Så man lagar mat det här. Åh, oh, alltså jag är en ganska händig person skulle jag säga. Men jag har också absolut inget tålamod. Och absolut ingen så här, ni vet. Du vet, läsa instruktionsbok liksom. Fuck no. I do not have time for that. Men det ska nog bli bra. Jag har målat i typ 3 minuter. Jag hatar det redan. Som en person som har lite, vad ska man säga? Lite koncentrationssvårigheter. Så är ju det här ungefär typ så ett straff. Men det går bra, jag lyssnar på en bra ljudbok så förhoppningsvis så ska det gå bra. Jag har målat längs kanten. Och sen så ska jag nu måla längs takkanten, men jag funderar på om jag bara borde tejpa det. Kommer jag ångra mig om jag inte tejpar det? Oh, kanske, men det är så tråkigt att tejpa, eller? Why am I doing this to myself? Kommer ju se ut som en 3-åring har målat det här. Lite känsla har väl inte gjort något eller? Jag får distrahera med vacker inredning eller något. Okej, det börjar redan bli mörkt ute. Så jag tänder lampan lite så nu är det lite gult ljus. Jag har målat ganska mycket så här kanter och så nu. Jag direkt efter jag sa det, jag skiter i tejp och hade börjat. Så fuckade jag upp på listorna och bara okej, jag kommer behöva tejp. Tog fram tejpen, den ligger där nu. Och så skulle jag börja tejpa. De här väggarna är så snea att och det här är en sån här texturerad, ni vet, sån här gammal vägg liksom, därav målningen och inte typ tapeter och så. Och tejpen fastnar inte. Jag trodde, alltså vi köpte ändå, ni vet, en sån här, oj, nu håller jag på att ramla över stolen som jag står på. Vi köpte ändå, ni vet, en sån här ordentlig målartejp eller vad man ska säga. Men den bara direkt, alltså den fäster inte kanterna nog att det blir raka linjer ändå. I did really try. Så jag vet inte om man ser det så mycket på kamera, men kanterna och så är inte perfekt längst upp. Men jag ser också när jag håller på att listerna skulle behöva sig en liten omgång ändå. Så jag är så försiktig jag kan. Och sen så kommer Fredrik och jag istället få gå med liten pensel, och fixa listerna istället. Det är en väldigt fin färg. Alltså jag vet att många kommer tycka att det är för skrikigt. Men resten av sakerna här inne ska vara ganska ljusa. Så jag tror att ni vill gilla det. Det enda som jag letar efter nu, har letat några veckor på loppis. Och det har vi letat efter till huset så också. Är ju en ny taklampa här inne då. Så det kommer jag säkert behöva köpa nytt. För det har jag inte hittat något. Jag har också köpt nya sängbord. För att. Alltså jag har letat i många många månader nu. Hela sommaren. Efter sängbord in hit och inte hittat några. Så går det för mig i alla fall, jag ska fortsätta måla. Jag är helt svettig, jag kan också säga det att hantverkarna som var här för att byta ut våran värmepump till poolen är nu klara. Så nu ska vi vänta några dagar och se så att allt funkar som det ska och jag är så taggad. Okej, jag har målat alla kanter nu förutom precis över fönstret. För att jag måste få ner den här, den här grejen. Men jag tänker, fan klockan är inte så mycket. Det är liksom snart mörkt ute, men jag har ändå lampan här inne. Och det är inte så att jag målar med typ vitt så att jag inte ser vad jag gör, utan jag målar ju med en färg. Så jag tänker att jag kanske bara rollar på nu alltså. Så att man blir, första laget kanske ska bli klart idag. Det ska målas 2 till 3 lager. Här ligger Harlichen och sover och surar. Jag har gjort 2 stycken hela väggar. Alltså den här färgen är så fin. Jag har ingen aning om hur den ser ut på kamera. Ni ser den ändras hela tiden. Men ni kommer väl få se ordentligt i slutet tänker jag. Jag har alltså den här väggen kvar. Och lite där på sidan. Och det är typ allt. Så jag kommer fan lyckas göra. Första lagret idag liksom. Åh gud, jag är så jävla svettig. Det bara rinner av mig. Alltså det är så jobbigt, axeln går fortfarande bra, jag tror att jag kommer ha ont imorgon, men jag ska ju inte direkt göra något med armen imorgon eftersom jag ska bara föreläsa, så det ska nog gå bra. Jag tänker att jag kämpar på och försöker få de här 2 sista väggarna klara, färgen är precis som jag vill ha den. Alltså jag vill ha ett jätte, jätte varmt och mysigt och gosigt, liksom
rum. Och sen ska allt annat som är här inne ljust och härligt. Och som sagt, jag kommer ha lite gula detaljer. Och jag funderar på den här spegeln. Om jag ska måla den här gul runt. Men vi får väl se, jag får ta det lite som det kommer. Jävlar, jag fick ner den här. Jag tog en liten kniv och bände. Och det var ingenting, det lät inte som att det typ gick sönder eller att det bröt av det ingenting. Så nu kan jag måla där överst. Annars är allt målat. Första lagret. Men då ska jag ta och måla där uppe också. Sen ska jag gå lite kanten och göra lite finare. Okej, jag håller på att ställa undan grejer. Jag har öppnat det här fönstret lite. Så fukten har någonstans att ta i vägen. Och sen ska jag stänga här då. Så jag låter den vara lite öppen i natt. Det ska inte blåsa storm så det blir nog bra. Jag ska eventuellt bygga nattduksborden sen. Men jag ska bara sen känna och se så att min axel inte är paj. Så jag ska i vägen och ska plocka fram lite kläder och så. Åh, vad luktar färg här. Huh! Jag är tillbaka. Nu har jag har jobbat lite. Jag har lagat middag. Jag har ätit middag. Och nu är det då kolsvart ute. Nu stänger jag här. Det luktar inte så mycket färg längre. Nu ska jag sätta mig i soffan, lyssna på min ljudbok och sen tänker jag att jag ska ta ut de här, upp de här nattduksborden och se hur svåra de är att bygga ihop. De här har jag köpt på loppis också, det är tre såna här hyllor ni vet. Tänkte jag kanske passar bra. Här inne, här är lamporna som jag ska ha här inne. Jag har en gul och en rosa, eller den här lite peachiga färgen. Men jag tror att jag ska liksom sätta den gula skärmen på den rosa botten och vice versa. Så att det blir lite, ni förstår. Alltså jag ska snart köra lite ny house tour också typ. För att vi har gjort dem så mycket här. Här ser ni min nya lampa bland annat. Som också är ett loppisfynd. Jag har velat ta den här lampan. Ni ska se här om ni kan se lite bättre. Alltså kolla, sen tidernas begynnelse. Sen innan vi flyttade till huset ens. Och jag kan inte förstå att min mamma hittade den åt mig på loppis för 300 spänn. Det är så mycket annorlunda det här huset sen vi vloggade. Men jag ska vlogga lite mer i vinter. Så ska ni få se hur det är. Nu ska jag plocka upp den här lilla nattduksbordet. Så ska vi se om det är svårt. Kanske står här om det är svårt eller inte. Suggest using power drill. Åh, Frippe jättar på mig om jag använder elverktyg utan att han är med. För jag gör bara illa mig! Okej, den här första tog inte så lång tid att göra. Jag tror att jag kommer göra så här långt på den andra också. För att sen ska man sätta, ser ni de här små hålen som är här? Då ska man sätta fast de här liksom. Och sen skruva fast benen. Och jag tror att jag ska göra det med en... ni fattar. Borrmaskin! Borrmaskin. Och jag tänker att klockan börjar bli lite mycket så jag ska inte... Jag sätter nog inte fast benen idag men då är typ... Hela klar i alla fall. Jag ska visa er hur den här ser ut. Innan jag gör nästa. Kolla. Cute. Och sen så kommer det då vara fyra stycken ben så här. Jag tror att det kommer bli jättebra där inne. Okej, här är då de nya nattduksborden. De blev faktiskt jättefina. Alltså verkligen. Och så är de ju så här då. Jag ska visa. Alltså bara kan sträcka mig. Kolla. Jättefina tycker jag, de kommer bli jättefina i de nya rummet. Hej allesammans, det är två dagar senare. Harley ligger på precis samma plats som sist ni såg honom. Det har gått två dagar, han har varit utanför dörren, oroa er inte. Jag har precis tagit på mig lite så här oma kläder igen. Och är nu på väg in i gästrummet igen. Idag tänkte jag måla lag nummer två. Åh, kolla, det är så fint. Det här är ju då i dagsljus och det är i alla fall lite mer... rätt, vad ska man säga, representation av hur färgen ser ut. I love it so much. Alltså det här kommer bli så himla bra. Jag vill bara säga det att om jag hade varit lite noggrannare på lager nummer ett, då hade jag inte behövt ett lager nummer två tror jag. Men ett lager nummer två behövs. Så idag tänkte jag göra lager nummer två. Och den här färgen är så fin, förlåt men... Den är faktiskt helt otrolig, det är precis vad jag ville. Sen så ska jag och pappa åka. Pappa skulle komma om en stund och prata lite skit. Och
vi ska åka och köpa listfärg. Jag vet ännu inte riktigt hur jag ska lösa det, mer än att jag måste lösa det. Om jag ska gå med en liten pensel och försöka få det jämnt själv. Eller om jag ska försöka, jag får fråga dem på affären. Okej, nu har jag målat det här rummet för andra gången. Nu har jag öppnat lite här så det får inte lukta så illa hela huset. Färgen luktar inte så mycket, men... Ja, och nu kom pappa precis. Så nu ska jag se vad jag låter det här torka lite. Jag har precis varit på Bauhaus. Jag glömde faktiskt kameran. Jag tänkte ta med er och köpt vit färg och penslar. Såna små. Och jag har också köpt en blomma. Inte på Bauhaus utan på Plantagen. Som jag ska ha i gästrummet sen. Men den får stå här ute så länge. Jag köpte också för övrigt två nya blommor hit. För att jag hade fått... Jag kommer inte ihåg vad det heter nu, men såna här svarta små löss, ni vet, på de kallorna som jag hade där inne innan. Och jag bara, jag tänker inte låta de andra få pest liksom. Så jag köpte två stycken nya bit in. Oh, här inne var det kallt. Nu ska vi se, nu ska jag ställa mig och måla då alla listerna. Vi får väl se hur det går, men först måste jag gå och stänga här. Annars jag fryser jag ihjäl. Okej, jag köpte ett till sånt här kit för att de var billiga, så jag kommer nog inte använda den här lilla penseln så himla ofta. Så den här tänkte jag använda. Och sen då har jag köpt den här. Det här är alltså Beckers Living lackfärg 40. Trä och panel, I don't know, I don't care. Han sa att det var den här jag skulle ha, men det är ingen primer ingenting. Ja, då ska vi se om jag kan göra det här utan att fluffa upp då. Det är ju högst oklart. Men än så länge har det blivit ganska bra här inne. Så vi får väl se. Frågan är ju också, jag antar ju att jag behöver måla hela listerna. Alltså inte bara där jag har, ja det behöver jag ju, det ser jag ju. För att de här är väl inte målade sedan 1862 när de var ditsatta liksom. Jag måla. Om jag ska vara helt ärlig så har det varit ganska kul att måla, men nu känner jag mig faktiskt lite färdig. Det blir också inte jättebra utan någon tejp, men samma problem uppstår ju här åt det här hållet. Oj, ja, jag ska se vad jag ska göra. Jag kommer nog få måla på de ställen som har fått lite mer orange på sig, så kommer jag nog få måla två gånger ändå. Så frågan är om jag ska gå över alla spillgrejer först. Och sen... köra hela. Eller om jag bara ska sitta här, ta det lugnt och få det här gjort. Jag tror inte att det kommer ta så lång tid, för så jävla mycket lister är det ju inte. Det ser ju väldigt mycket bättre ut. Jag är glad att jag gör det här, annars så ser det så slopp ut. Okej, nu har jag målat klart. Jag ska sätta er här i badrummet så ska vi se. Jag ska bara skölja av den här penseln från färg. Jag har målat de vita kanterna, det tog kanske dryga timmen. Och sen hittade jag några små, alltså vi har ju sån här texturerad tapet. Därför vi väljer att måla och inte tapetsera. Och jag hittade... Vad hittade jag då? Jo, jag hittade några ställen där typ färgen var lite hålig. Alltså den var inte perfekt täckande. Så nu tog jag den lilla penseln och fixade det. Så nu tror jag att jag har målat klart. Nu får väl det torka. Okej, väggarna har torkat så mycket att jag kan avgöra att de inte behöver målas nu mer. Så jag puttade in väggen. Den står inte riktigt emot ifall att det vill torka lite till. Men jag puttade in den där. Jag tänker att jag ställer in sängborden och lite så. Och så får jag se liksom lite vad jag... Jag kanske sätter upp gardinerna, jag ska sätta tillbaka rullgardinerna också. För där kommer jag definitivt inte behöva måla något mer. Alltså jag tror att de här nattduksborden kommer bli skitbra här. Eller? De är ganska små. Men, alltså jag får inte plats med så mycket större. Jag hoppas att de här inte kommer kännas alldeles för små. Jag köpte de här lamporna, nu ska vi se, här har jag skålarna eller vad man ska säga, över. På, vänta, ni är ju åt helvete ur fokus, nu får ni skärpa er. Och jag tror att den gula kommer passa bra för att krukan är gul. Och sen, eller om man ska säga, när
vad heter det? Jag har köpt knoppar till de här dörrarna och så, garderobsdörrarna. De är också gula. Och jag är lite sugen. Jag vet inte om jag gör det direkt. Jag har gul färg från Nordsjö, samma som vi köpte till väggarna. Fast då för möbler. Och då är ju trä där liksom. Gul färg. Nu ska vi se här. Snurrar man på den här. Som jag kan måla spegeln i. Men jag tror att jag ska sätta upp spegeln. Och så får vi se. Men den här jättegulliga då, lampan köpte jag på GKs när vi var där sist. Och så kommer jag nog ha den här då. Som är rosa eller vad man ska säga. Jag tror jag ska skruva på den här så att den inte blir skadad. Den kommer jag ha någon annanstans. Alltså jag köpte den för att jag visste inte från början om jag ville ha rosa eller persika här inne. Men nu blev det ju en väldigt typ orange persika historia. Så. Varför går den här inte att skruva på då? Jag vet inte, jag gör det sen. Men den tar jag i alla fall inte här. Och sen så ska jag ha. Jag tänker att jag kan sätta upp gardinerna också sen. Jag har lite hyllor och sånt sen. Men det kommer Fredrik behöva hjälpa mig med. För att. Jag vågar inte hålla på med slagborren. Det här är ju. Är alla det. Ja, det är jag. Förlåt. Harley, jag knackade. Och jag tror att det var något annat. Det här är trä. Som är där. Det här är. Harley, förlåt. Det var jag som knackade. Det här är betong eller sten eller något skit. Alltihop. Så det kommer Fredrik få hjälpa mig med. Men det gör inget. Jag gör det jag kan. Så jag får bort lite från sängen och så. För jag ska bädda rent här också. Eller jag ska säkert bädda i de här. Harley, slut. Harley. Kom, det var jag bara. Jag ska lägga i de här sängkläderna igen sen. Men jag tror jag ska tvätta dem i natt och bädda i dem imorgon. Åh, hej. Nej, vad fan behöver en kar? Jag hittade inga gardiner jag tyckte om på loppis. Jag har letat flera månader. Så jag köpte de här på. Lysk. Jag tror att de kommer passa bra här inne. Jag vill ändå ha en mjuk vibe. Även om jag förstår att många av er kommer vara så här. Margareta, välj inte en orange färg i ett mjukt rum. Men jag tycker att det är en mjuk färg. Och nu hoppas jag bara ber till gudarna. Att de här är långa nog. Jag mätte, men jag är också lite liksom oklar vad jag mätte för något. Jo då, de är långa nog. De sitter ju typ där, då är de nere i marken. Precis! Yeah! Åh, det här rummet kommer bli så mysigt. Jag kanske sover här inne från och med nu. Det tråkiga med vårat sovrum är att det finns inte jättemycket att göra. Men vi ska ju få, det är ett senare projekt. Då kommer ni få följa med, kanske i vår eller så. Men vi ska ju slå ut en vägg till. Vi har ju det här gästrummet, sen ett gästrum, sen vårat sovrum. Vi ska slå ut väggen mellan det gästrummet och vårat sovrum så vi får ett stort sovrum. Men. Jag vet inte exakt när. För att vi ska bygga inbyggda garderober och sånt och det är ganska dyrt. Och det här hittills, alltså jag kanske har spenderat. Det som var dyrast här inne är lampan, 500 spänn. Nattduksbordet, 600 spänn. Lampan 200 spänn, mattan 500 spänn. Allt annat loppat för typ så 30 kronor styck. Typ som spegeln och så som ni står på. Så säg då, med färg och alltihop kanske det här har kostat 2500 kronor. Och det är ju mycket pengar, det är inte det jag menar, men. Jag känner mig jävligt lyckat hittills alltså. Fattar att jag gjort allt det här när Fredrik är borta, så när han kommer hem så kommer han tro att han ska måla. Men, gumman har gjort det själv. Alltså jag springer runt här nu i 30 minuter typ och försökt att hitta min steamer. Men jag kan inte för livet hitta steamjäveln. Så nu tar jag lite sån här, jag har en sån här crease releaser som också doftar jättegott. Men jag brukar använda det mer som doft faktiskt. Och jag tänker att jag, vad heter det, sprayar om lite med den. Alltså ni ser det är bara lite sån här creases, men jag tänker att jag kör. Alltså det här kommer bli så bra, kolla vad gult och fint. Jag satte ett litet ljus här också.
Det var faktiskt här inne förut. Jag har haft det. Men jag har haft besök innan. Och sen så ska jag sätta i lampan. Ska vi se om den funkar där. Jag hittade en glödlampa någonstans. Vi kommer sätta en sån här hjullampa sen, ni vet. Som vi har i allt annat. Och kolla! Oh my goodness! Den här svarta lampan ska vi inte ha kvar. Jag köpte den här när vi var iväg förut idag. Jag tror att den här kommer bli jättefint här inne. Men jag behöver nog en annan lampsladd, eller vad man ska säga. Jag ska gå och ta reda på om jag har någon sån. Eller jag vet att jag har en sån. Frågan är bara var. Okej, okay, jag hade ingen lamp... sladd. Eller i alla fall ingen som jag hittade. Jag tror att jag ska sätta den här spegeln sen. Åt det hållet. Jag vet ju då som sagt inte om jag vill måla om den här typ gult eller orange. Just nu så får den vara. För att jag vill känna lite. Jag tror att jag ska sätta den typ här. Jag gissar att man också kan sätta den så. Men jag tror att jag vill ha den så. Jag tror att jag ska sätta den typ här borta. Men här gissar jag då som det är en trävägg. Att jag behöver någon typ av plugg. Så det är ju då Fredriks arbete. Sen har jag köpt den här på Hemtex. Jag gick förbi den och bara, den här blir perfekt. Man sätter den här biten i väggen så här. Så att det är som en stor, där jag tänkte hänga morgonrock och man kan slänga sin handduk över lite. Och den tänkte jag sätta här. Ja, vilken tur att ni ser ingenting. Okej. Okay. Jag tänkte sätta den typ så här innanför dörren typ. Kanske här, jag vet inte. Jag får känna lite. Det tänkte jag. Och så ska den då. Sen har jag då den här guldiga hyllan. Den köpte jag på loppet för ganska länge sedan. Jag skulle haft den i vardagsrummet. Den tror jag att jag ska sätta typ här. Alltså jag bara gissar lite nu. Och så ska jag ha lite, du vet, ljus. Och kanske en liten, kanske en syntetisk blomma. Jag kanske kan ha en vanlig blomma där faktiskt. Jag måste titta lite hur solen slår så att den får lite ljus. Eller kanske typ en ormtunga eller något som inte behöver så mycket ljus. Sen har jag då en sista sak som jag ska sätta upp på väggarna. Ska se vad jag har då. Det var ju de här vita hyllorna. De här har jag också köpt på loppis. Jag vet inte vad de är köpta. Men det är såna här, ni vet, triangelhyllor. Och de har jag nog kanske tänkt på den här andra väggen bredvid fönstret. Jag har inga täckta tavlor än. Dock så tänkte jag, vi går tillsammans och hämtar den. Jag köpte en tavla på loppis för ett tag sedan. Ganska länge sedan, gud vad mörkt det har blivit ute. Ganska länge sedan som bara har stått här. Jag vet inte riktigt var jag ska sätta den. Och den är lite... Jag ska gå tillbaka till rummet. Men det är lite så abstrakt. Men den har lite av den här värmen. Som det är i det här rummet då. Så kanske den kan få plats någonstans. Ska jag se här mot en vägg. Ja, det här skulle ju bli fint. Den får vara här inne definitivt. Oh my fucking god. Vad det där var jobbigt. Att få under. För det första så strippade jag sängen. När jag ändå höll på. Men jag... Ska bara ta en andpaus. Helvete, vet ni vad jag gjorde? Jo, jag satte dit mattan. Den är inte perfekt rak. Men det får Fredrik hjälpa mig med sen. Men här är mattan som jag köpte. Så här ser den ut och den är inte jättestor. Men jag känner inte att jag behöver en större för det här lilla rummet. Och nu har jag slängt av sängkläderna då. Och ska rätta till sängen lite. Jag har så inser också att jag har lite fläckar här. Jag tror att det är några små syskonbarn som har... busat. Så jag ska köra lite tvättmedel där också. Eller sån här stain remover. Men den blir fin det tycker jag. Så gardinerna ser lite rough ut då. Ja, men här ser man ju då sakerna. Alltså mattan blev så gullig här. Det blir jättebra tror jag när det är klart. Ni ser lite. Nattduksbordet där satt jag elgrejen. Jag får se om jag lägger den på något annat sätt sen. Men det är alltid nice med lite sånt. Till gästerna. Vad tycker ni hittills? I'm so excited för the finishing touches. Nu har det gått ytterligare en dag sedan vi pratade sist och min pappa är med. Säg hej pappa. Hej hej. Nu ska vi sätta upp den sista hyllan då innan Fredrik kommer hem. Nu ska pappa berätta för oss vad vi söker. Vill du berätta det pappa? Vi ska ha skruv och borrmaskin. Här är skruv. Jag och min fader har precis varit på Bauhaus och köpt en ny lampsladd. Och nu ska jag bära ner den. Så vi kan sätta upp den nya. Nu så är lampan på sin plats. Det blev bra ju pappa. Ja, ja jättefint vart det. Passar perfekt. Ja.
satt upp hyllan. Det blev jättebra. Pappa har fått upp lilla spegeln. Han var inte överens om hur lågt, eller högt eller lågt den skulle sitta. Men jag sa det. Man vill se lite helkropp. Och nu ska vi sätta upp det här. Som jag visar den här lilla lövgrejen. Pappa ska. Och då värmer jag bara upp den här. Och sen när den är varm. Då tar man bort den här delen. Och sen så då när man har tagit bort den. Då tar man den här. Och då skyller man åt rätt håll. Så blir det ju. Man hänger så ju. Ja, det är så blir den bra. Och sen trycker man. Och sen när man då vill ha bort den här. Då drar man bara den här fläppen. Funkar så är det duktigt. Ja, men vi har blivit jättepopulära. Men det är bara att klippa borra igenom, det blir fullt märke. Det blir fullt märke om man borrar mest. Speciellt när man har hyresrätter och sånt. Slippa, och man kanske inte får bara så. Och sen då så. Kan vi göra det redan nu då? Du behöver inte vänta länge. Nu vill jag kolla om det är rakt. Det är väl det ser rakt ut. Okej, det här är officiellt mitt nya favoritrum i hela huset. Jag vill bara säga att nu har jag visat upp allting som ska. Jag har dammsugit. Jag glömde sätta kameran. Och jag fick det här kittet ifrån Cinny. Cinny är ju ett rengöringsföretag. Ni vet, de säljer sån här. Och du vet, de här har jag pratat om förut. Jag älskar. Och jag tänkte bara att jag skulle ta den här moppen. För våra mopp gick sönder för någon vecka sedan. Och jag har liksom inte brytt mig om det. Så jag tänkte att jag skulle bara ta fram moppen framförallt. Och sen så ska jag moppa golvet och torka av lite. Sen ska jag bädda rent. Jag vill bara få bort allt damm först. Och sen ska vi ställa lite finishing touches. Sen är vi klara! Nu efter att jag och min pappa haft 35 diskussioner idag. Så är vi klara med rummet. Jag tänkte att han skulle ha här typ en timme. Sen skulle hinna jobba lite. Det har då inte blivit något med det. Vill ni se rummet bli? Okej, så här ser ni rummet. Hylla. Spegel. Där tänkte jag att jag ska hänga morgonrocken jag köpt till det här rummet. Men det ligger, jag har inte tvättat den än. Lilla söta Harley. Sen ingår inte i det här rummet. Jag vill också ha ett överkast sen. Men ja. Lagt lite el här. Och sen har jag satt upp en tavla alldeles själv. Vad tycker ni? Det enda som jag vet att jag ska göra är också att byta ut knopparna på garderoberna. Men jag hade beställt dem och det kom fel färg på knopparna. Så jag har liksom skickat tillbaka dem och väntar på rätt färg. Så det kommer jag väl visa. Jag kan visa det vid ett annat tillfälle. Men det är bara ja, små gula knoppar typ. För att få in lite mer gult. Och sen vill jag ha lite mer växter här inne kanske. Lite mer så. Men så roligt att ni ville se min lilla renoveringsvlogg får man kalla det. Men när jag gör ordning i mitt sovrum. Jag har fortfarande inte steamat gardinerna heller. Men alltså, I don't care. Jag är så nöjd. Och jag känner mig också extra nöjd för att jag har gjort nästan allt själv. Vilket I'm very excited about. Hoppas att ni gillat den här. Säger du hej då, Harley Jane? Vill du komma till mamma och säga hej då till dem på kameran? Ja. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att lämna en kommentar om ni vill se mer vloggar från huset. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!